duktiga när jag som tystnar automatiskt. Jag hoppas att det inte är paltkoman som sätter in däremot. Nu är vi inne i det här berömda passet där det blir lite jobbigare med energin efter man har fyllt på med mat. Men vad känner du efter förmiddagen? Inspiration. Jag tyckte det var spännande samtal. Och, så jag är full av energi för att ta mig an eftermiddagspasset också. Mm. Påminner om att vi webbsänder, så välkommen tillbaka alla er som tittar. Och som jag sa innan lunch, det här är sånt som vi kommer lägga ut sen. Det kommer finnas på webbplatsen, Upphandlingsmyndighetens webbplats, och Almega, ni kommer hänvisa dit. Mm. Och sen framöver kommer det även ligga på Upphandlingsmyndighetens YouTube-kanal där ni hittar den här och sen de andra sakerna som vi gör av det här slaget. Då. Och bilderna kommer ni att få också. Vad ska vi lyssna på nu? Nu ska vi lyssna på våra chefer. Ja, just det. Hur tänkte vi då? Ja, nej, precis. Nej, men nu får vi kamma till oss här och hälsa välkomna Upphandlingsmyndighetens GD Inger Ek och Thomas Ercheus som är VD för Almega. Varmt välkomna upp! Ja, nu ska vi ha ett samtal om den offentliga marknaden och hur attraktiv den är. Thomas, du är ju relativt nytillträdd på jobbet. Så jag frågar samma fråga som jag fick lite kritik för ministern då, men jag tar den ändå. Hur känns det? Då säger jag som idrottsfolket att nej, det känns jättebra. Ja, okay. Nej, men det känns fantastiskt. Jag har ju haft förmånen att jobba 33 år i näringslivet innan och får nu jobba i en organisation som Almega. Och jag vågar säga att det är första gången jag känner ett riktigt, riktigt, riktigt engagemang bland medarbetarna som brinner för de frågor som vi arbetar med. Det var en sån här upplevelse när jag kom till Almega, så det är jag väldigt tacksam att få vara en del utav. Så det känns jättebra. Mm. Härligt. Mm. Och jag vill ju passa på att säga stort grattis till Inger som faktiskt leder Sveriges modernaste myndighet. Om ni inte visste det så har Upphandlingsmyndigheten fått ett sånt fint pris. Grattis! Det är ju starkt jobbat. Jag vet att du har jobbat sedan april 2016. Mm. Och det är ett stort arbete som ligger bakom det här. Vad har varit de väsentliga förutsättningarna för att vinna det här fina priset? Ja, tack så hemskt mycket. Det har varit fantastiskt att det blev så. Det var ju inte så när vi påbörjade arbetet med Upphandlingsmyndigheten och skapandet av den att vi hade för ögonen att vi skulle uppfylla kriterierna för att vara Sveriges modernaste myndighet. Men däremot så använder vi det som en liten check. En liten recap för att se hur är det så att vi har skapat någonting som är att se som relativt modernt. Och det var en liten bekräftelse på det får vi faktiskt säga. Det var jätteöverraskande och roligt. Och en av anledningarna till att jag tror att vi fick det var att vi arbetade mycket med innehållet i kundens behov kan man säga. Och samskapande med både våra kunder och medarbetare. Så att det här bygger hela tiden på att ständigt vara i utveckling och samskapa. Inte så att man tror att man kan något från början, utan man arbetar tillsammans. Spännande. Mm. Vi ställde ett frågan till ministern i morse kopplat till rubrikerna och liksom tongången i debatten och media under hösten. Hur har det påverkat ditt arbete, Thomas? Tänker du på alla de jobbiga upphandlingar som har varit? Mm, som du har skrivit om. Ja. Nej, men jag tycker att det är oerhört viktigt att man försöker se igenom detta. För det är klart att oavsett vad man håller på med så finns det alltid saker som går fel och saker som kommer i media. Men det stora flertalet av alla upphandlingar går ju naturligtvis väldigt, väldigt bra. Och jag tycker att vi har en gemensam uppgift att både vi som representerar Upphandlingsmyndigheten och vi som representerar 11 000 medlemsföretag, många som jobbar i den här sektorn, att vi lyfter fram de goda exemplen. Man slutar inte med värdetransporter bara för att det sker värdetransportrån, utan man försöker komma till ordning och reda på det. Då. Så att, det är allvarligt och vi får försöka hjälpas åt och se vad vi kan göra från respektive håll för att komma till rätta med de enskilda fallen helt enkelt. Men ja, man är luttrad efter många år, så att det kommer alltid finnas, tyvärr.
Jag tar inte bort det goda. Melon. Inger, samma fråga. Hur har påverkat oss då, kan man säga? Ja, framförallt så kan man väl säga att det här är ju... det är ingen som älskar upphandling, konstigt nog. Men, det... det var någon som sa jo här. Inga måste bara påminna om ja, det är bra att påminna. Men man, generellt i media framförallt har inte, är inte det. Man letar, har letat felen naturligtvis. Så det är det som uppmärksammas. Men det är klart att det är riktigt att man ska uppmärksamma när det går fel. För det är inte okej. Nej. Man ska handskas med pengarna på ett riktigt och bra sätt för att förtjäna förtroende från medborgarna. Så det är klart att det är viktigt att det här hanteras rätt. Men de senare, om man tittar över senare år, så har ju upphandling fått en allt större betydelse eller en uppmärksamhet. Så det är ju positivt. Det är ju väldigt positivt, för det handlar om att vi ska använda de resurserna som finns både inom näringslivet och de som det allmänna har. För att använda det här, både kunskap och resurser ska matchas och göra det så gott som man kan för att få en bra samhällsutveckling helt enkelt. Så det är positivt på ett sätt att man uppmärksammar frågan, men det är inte bara det som är upphandling. Det finns så mycket gott som sker som inte kommer fram. Hur ser ni på utvecklingen inom offentlig upphandling? Vi kan ju konstatera att det här är en jättemarknad för de företag som är med och tävlar om kontrakten, ungefär 700 miljarder kronor årligen i värde. Samtidigt så kan vi ju se en trend där det blir allt färre företag som faktiskt är med och tävlar om de här kontrakten. Hur resonerar ni kring den här utvecklingen? Ja, det är klart att det är oroväckande om man tittar på det som du säger, och det var ju intressant att höra Erika och Victoria prata om marknaden förut. Det är ju fantastiskt, det är ju liksom 17% av BNP då ungefär, som är nästan 700 miljarder. Och från 2012 till 2017 så har snittantalet anbud gått från 4,8 till 4,1. Och 7 av 10 upphandlingar är i kommunal regi. Och sen så har vi också då kanske att var femte upphandling har en anbudsgivare och medianen är 2. Och då kan man säga att 4,8 eller 4,1, ja, då kan man säga att då har man någon slags konkurrens och man har ändå ett antal aktörer att välja mellan. Men att vi har så många där vi har bara 2 och där vi har 1, det är ju ett bekymmer. Framförallt för den upphandlande myndigheten som jag tycker vi ska reflektera över. Och där är ju frågan om det finns initiativ som vi gemensamt kan göra för att öka då attraktionskraften, att öka det antalet. Det är kanske det som är det stora problemet och inte att 4,8 har gått till 4,1, utan just att det är så många som ligger på 1 eller 2. Då. Vad är viktigt då för att leverantörer ska uppfatta den offentliga marknaden som attraktiv? Inge, vad tror du om det? Ja, man ska se det. Ja, jag tror ju faktiskt att många tycker att den offentliga marknaden är attraktiv. Det finns ju ganska många företag som är intresserade av att leverera samhällsnytta och bidra till samhällsutveckling. Så, och där tror jag faktiskt trenden är i vändande, eftersom det är många saker som det offentliga är drivande i. Och där, som innebär, jag tänker många områden inom hållbarhet till exempel. Och de företagare som jobbar inom de bitarna ser ju en affärsmöjlighet i det. Och då, så jag tror faktiskt att det är i mångt och mycket att vi faktiskt kanske har nått botten. Men det förutsätter ju att man, jag tror nog att det finns ganska många som är intresserade av den offentliga marknaden. Men det gäller ju att vi alla gemensamt faktiskt pratar om den offentliga marknaden som en god marknad. Och att man vill delta på den. Så att inte det blir någon självuppfyllande sanning att det inte är en bra marknad. Och det får vi hjälpas åt med, tycker jag. Samtidigt så kan vi då konstatera att ett antal företag ändå väljer att stå utanför. Är det någonting som, jag tänker på Thomas, är det någonting som du ser som är av särskilt stor betydelse för att företagen väljer att avstå från offentlig upphandling? Och trots att det finns den här stora marknaden och de här affärsmöjligheterna, är det några särskilda aspekter som spelar stor roll här? Nej, men jag tror att det kanske finns en förutfattad mening kring att det är krångligt eller inte. Det kan ju vara en del, och då tror jag det är oerhört viktigt med att nå ut med budskapet, ungefär som Handelshögskolan
var här och vi ska få del två så småningom, att vi faktiskt lär våra leverantörer hur man ska gå tillväga så att det inte blir så svårt. Och samtidigt så är det ju väldigt viktigt, tycker jag, att skicka signaler till de upphandlande myndigheterna vad de kan göra och vad ni kan göra för att underlätta. Och vi hörde ju exempel på hur krav kunde liksom lappa över varandra här tidigare idag och bli helt orimliga. Och det finns alltid en risk att man kör copy-paste och ja, det här var bra villkor, det här var bra villkor. Till slut så har man en djungel som gör det väldigt svårt att se igenom och det kanske är rent motstridiga då. Men eftersom jag själv har jobbat så många år i näringslivet och varit med i detta så har jag ju blivit frustrerad varje gång när beställaren har talat om egentligen både vad jag ska göra och hur jag ska göra det. Det finns väldigt litet utrymme kvar att komma med innovativa lösningar. Och där tycker jag att kravställandet måste se ganska annorlunda ut på vad det är som ska levereras. Man kan ju vara tydlig på ett funktionskrav till exempel. Men öppna upp för olika typer av leveransformer i det och sätta ramarna runt omkring så att de som kan leverera kan få vara innovativa och sannolikt då bli också kostnadseffektiva. Sen så tycker jag precis som vi som en Almega som en arbetsgivarorganisation, för oss är det viktigt att ha dialog med fackliga företrädare mellan varorörelserna för att bygga dialog och bygga samförstånd och så vidare. Så skulle jag vilja se mer av dialog mellan upphandlande myndigheter och företagen mellan upphandlingarna. Det tycker jag är oerhört viktigt och som då tjänsteleverantör under ett antal decennier så är det värsta som finns en okunnig beställare. Därför att den kan inte liksom tala om egentligen vad den behöver, utan då kommer det liksom pris eller en ram som är väldigt svårt att variera sitt innehåll i. Så det är det. Och sen så har vi ju hört kring det här med pris kontra kvalitet. Pris är inget fel, men det måste finnas med ett kvalitetsbegrepp. Och slutligen så också som civilministern var inne på tidigare också då, där med dialogen, alltså både före, under och efter en sån här upphandling. Det är några saker som jag tycker är jätteviktiga. Och nu gick ett hum i publiken nu, så att ibland ställs det krav på vad jag ska göra och hur jag ska göra. Ja. Och ministern i morse, hon var inne på att det ska vara praktiskt tillämpbart. Inge, vad behövs det då för att leverantörerna och kanske även upphandlande myndighet ska göra det här till enklare? Är det möjligt? Det är klart det är möjligt. Det är klart det är möjligt. Man måste bara anpassa sina, naturligtvis bara, men anpassa det underlagen till det man ska göra eller det man ska ha i det enskilda fallet. Och det tycker jag att lägga mer energi i de tidigare faserna, det vill säga göra bättre förarbeten, bättre analyser, så att man får ett bättre underlag som är anpassat för det som man ska upphandla. Och naturligtvis inte på förhand beskriva exakt hela vägen. För vill ju naturligtvis, när vi köper varor och tjänster nu, så vill vi ha det ska fungera under en längre tid. Och då är det inte säkert att man sitter inne på den kunskapen som faktiskt näringslivet har om hur man kan lösa det här. Så att vara mer öppen kring och i större utsträckning upphandla funktion eller ställa krav på ta tydligt vilka behov man har och så att lösningen kommer från de som kan det. Det är egentligen den viktigaste förutsättningen som behövs för att göra det här bättre. Och naturligtvis inga onödiga krav, utan dra ner på underlagen så mycket man kan, helt enkelt. Men naturligtvis, det är inte en sak att ställa kraven. Sen måste man ju också naturligtvis jobba kanske med uppföljning också. Och är det så att man... Och det handlar ju då om att försäkra sig om att man ska få det som man har efterfrågat. Mm. Att det tillgodoser de behoven. Och det handlar om en långsiktighet så att marknaden också ser att de som hade de bästa lösningarna var de som fick det och var de som har levererat och de levererade det de lovade. Mm. För om det blir så att man inte kontrollerar att man fått det man har efterfrågat, så kan det finnas en risk för att det blir utarmning också och man inte får de bästa anbuden i framtiden. Mm. Jag tänker lite grann på upphandlingsmyndighetens viktiga funktion också i det här ekosystemet som offentliga upphandlingar. Upphandlingsmyndighetens roll i att, så att säga, skapa förutsättningar för leverantörerna att komma på banan och att upphandlande myndigheter gör genomtänkta upphandlingar. Hur ser ni på den typen av stöd? Finns det behov av något ytterligare från upphandlingsmyndighetens sida? Det ska vi fråga våra kunder. Leverantörerna. Mm. Det är ju så att vi naturligtvis under den resan som vi har gjort hittills så har vi ju det upphandlingsområdet sträcker ju vida över många branscher. Och
det är klart att det finns mycket mer vi kan säkerligen göra för att leverantörerna, som är en jätteviktig del av den offentliga affären, också kan förbättra sina möjligheter. Och det är möjligt att det finns en hel del vad gäller ökad både naturligtvis kunskapsspridning, men också att ta del av leverantörernas förutsättningar i de olika sammanhangen när vi skapar stöd. Så det finns jättemycket att göra, men vi har ju ställt frågan till leverantörerna också, vad man vill ha. Och det är ju naturligtvis mycket, mångt och mycket visar sig att dialog är det som man i första hand vill ha med offentlig sektor för att kunna både påverka inriktningen, men också få presenterat de lösningarna som finns. Ska vi kolla om det finns frågor? Ja, absolut. Ja, har vi några frågor från publiken? Då har vi en. Anna kan klura vidare lite, så har vi en första fråga på gång. Jag tänker också att man ska ställa krav på upphandlarna att man använder de system som finns idag. Att de här frågorna, ska kraven, att de fylls, att man ska fylla i dem i systemen. Inte ha dem med i bland dokumentet under i en text där det står att man ska bifoga någonting, och så åker man ut för att man inte har bifogat. Det är ju så att över 20% av de anbud som kommer in diskvalificeras ju för att man har missat. Så jag tänker att dels en uppmaning till upphandlare att man använder systemen till det de är till för, och att kanske systemägarna till de här Tensign i Europa ser till att det blir lätt att använda de här systemen, för det ska ju inte fallera på att man har missat ett skakrav. Har någon replik, kommentar på det? Naturligtvis är det ju att använda sig av nya tekniken, eller ny, den är inte ens ny, men att använda sig av digitaliseringens fördelar är ju jätteviktigt för att göra saker och ting mer effektivt, både för köpare och säljare. Och då är det ju viktigt att man använder de möjligheterna som finns. Det är allas vårt ansvar att se till. Då har vi en fråga också. Den här sidan, ni måste också komma igång. Ja, men det vinkades där. Bra. Jag tänker också att säkerställa leverantören framåt handlar också om dialog under leveransen. Uppföljningsarbetet är tyvärr, tycker jag, som leverantör ganska undermålig hos många offentliga kunder. Vi pratar mycket om dialogen innan upphandling, men också när tilldelningen har skett och leveransen och tjänsten är igång. Bör dialogen absolut fortsätta från utveckling framåt? Jag kan ju bara säga utifrån från Almegas perspektiv då, som ändå omfamnar 11 000 medlemsföretag och 550 000 människor som arbetar och skapar värde i de företagen varje dag. Vi kan ju också ta på oss en roll att försöka samla liksom intryck och frågeställningar för att också kunna trycka på, inte bara och ha i dialog med upphandlingsmyndigheten, men också på andra sätt beslutsfattare i samhället. Så att jag tycker att vi får också ta den stafettpinnen lite grann, vi som jobbar i Almega-systemet. Det är inte bara en myndighet eller kanske den enskilda leverantören som ibland inte har resurser och svårt att göra sin röst hörd. Så att vi tar tacksamt emot den typen av inspel så vi kan samla ihop det också. Men jag håller med att det, överlag så har vi för lite dialog. Men det handlar ju också om att de som jobbar med de här frågorna inte har rätt förutsättning att arbeta med dem. Och det är ju tråkigt, för det får ju samhället förlorar ju lite på det. Och vi kanske inte, man förlorar ju också i ny kunskap, för under det som händer under avtalet eller själva affärens gång genererar ju ny kunskap. Så här är ju det viktigt att vi är mer öppna för att hela tiden vara med. För då, så att det inte är en linjär, ett början och ett slut, utan att det blir ett mer cirkulärt förhållningssätt. Det gynnar oss alla i det. För att både öka kunskapen och naturligtvis hitta så möjliga och bra samhällslösningar som möjligt. Kan upphandlingsmyndigheten ta initiativ till att hitta så att säga, någon slags hjälpa de upphandlande myndigheter som kanske har svårt att hantera uppföljningen på något lite mer systematiskt sätt? Så att säga, hjälp till självhjälp i form av vägledning och olika
metoder för hur man kan jobba praktiskt och faktiskt med det här i verksamheterna? Ja, naturligtvis. Mm. Visst kan vi det. Vi har ju påbörjat arbeten kring just uppföljning. Och sen så blir det ju lite olika naturligtvis beroende på vilka branscher det är frågan om. Mm. Men att ha någon form av generiskt i viss mån, självklart är det så att det är någonting som, som ligger i vår pipe. Mm. Det blir en bra övergång till nästa pass sen, eftersom vi pratar ofta om uppföljning. Men vi hade faktiskt en fråga till där nere. Ja, hej. Jag tänkte fråga hur ni ser på den nya parametern då, klimat- och koldioxidfrågan som ska in här upp på upphandlingssidan. Hur ser ni på det, liksom hur man ska implementera det och ge stöd då för att kunna lägga in det på ett bra sätt? Vi har ju liksom våra mål, till exempel Agenda 2030 som alla jobbar mot. Hur ser ni på det arbetet? Ja, de här frågorna, alltså, jag tycker egentligen inte att det är en fråga om en ny fråga. Det här är en fråga om vilka behoven är. Och behovet är att ha lösningar som tillgodoser en långsiktig uppfyllnad av Agenda 2030. Så där ligger ju, det är inte så att upphandling är en separat fråga i detta, utan det handlar om de behoven som finns inom verksamheterna kring det här. Och som jag sa tidigare, det är ju också så att lösningarna ligger ju många gånger inom näringslivet. Och näringslivet har ju tittat på färdplaner i mångt och mycket för fossilfritt samhälle. Mm. Och där står ju näringslivet inom de här branscherna och säger att ja, det är inte så att offentlig sektor efterfrågar allt detta som vi redan kan. Så det här är en fråga för offentlig sektor att ta tillvara och faktiskt börja ställa kraven. Och då, återigen då, för att det inte ska bli ett extra krav. Jag har inga problem med det kravet, men det är ju då att koppla bort mer hur någonting ska göras. För att om man har definierat hur någonting ska göras och dessutom har det här kravet, så kan det vara en omöjlighet att kombinera. Och jag läste i morse, tror jag det var, att det finns en skorsten i Sverige som står för 5% av koldioxidutsläppen. Det är ju en ganska intressant iakttagelse. Då måste vi ha kommit ganska långt. Om vi har det, då borde man kunna nästan säga, löser vi det problemet, check, och så det problemet, check, så har vi kommit väldigt långt i jämförelse med världen övrigt. Men hela näringslivet har ju alla möjligheter att visa sin innovationskraft om vi bara får lov att forma lösningarna mer fritt. Så där har vi en stor gemensam uppgift, tycker jag, att påverka våra upphandlande myndigheter. Och om jag får lägga till en sak, så tycker jag det här sysselsättningskravet som många kommuner kanske plockar in i olika typer av upphandlingar. Och jag förstår att kommuner går på knäna och att de får på sig ett försörjningsansvar med nyanlända och så vidare, som man gärna vill liksom integrera in i den här typen av upphandlingar. Så är ju det, om det görs på rätt sätt, en fantastisk möjlighet att vi tar samhällsansvar och en möjlighet att utnyttja arbetskraft. Återigen, görs det på ett dåligt sätt, vad det nu är, så kommer det liksom kosta leverantörerna för mycket och man kommer inte få anbud. Och kommunerna får inte liksom vare sig sin vara eller tjänst levererad. Man får inte hjälp med sysselsättningen hos de nyanlända, till exempel. Så där skulle det behöva vara en ganska öppen och liksom lite idéburen diskussion hur man skulle kunna mötas där för att få det att fungera på ett bra sätt. Ja, när det gäller sysselsättningskrav så är det så att vi på upphandlingsmyndigheten har arbetat tillsammans med ett antal partners och arbetat fram en nationell modell för hur det här kan gå till då, eller som vi tycker ska gå till om det är så att man ska tillämpa de här frågorna, de här kraven. Och det är ju helt riktigt som du säger, att det är väldigt viktigt att man har gått igenom och ser att om råder rätt förutsättningar för att kunna göra det i det enskilda fallet. Men att ha en gemensam modell nationellt tror vi gynnar både branschen, både naturligtvis branscherna och näringslivet, men också de upphandlande myndigheterna, så att det inte är så väldigt många olika modeller som figurerar samtidigt. Så att det finns någon form av enhetlighet, eller så man kan samlas kring en metod i alla fall. Men det är riktigt att man måste vara väldigt noga med att se till att alla förutsättningar råder i det enskilda fallet man ställer de kraven. Absolut. Det är helt rätt. Så Thomas, du understryker behovet av en dialog och låter leverantörerna vara med och forma hur saker och ting ska ske. Och du påpekar ändå att trenden nog har vänt. Så jag tänker att vi låter det vara liksom bra budskap. Och så tycker jag vi tackar med en varm applåd. Tack så mycket.